fasen är det vi ska hitta? Hallå? What? Välkommen till en video då jag med Rockström ska köra tre random skräckspel. Men okej, ni nästa den här videon vill jag såklart ge shoutouts till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen i senaste videon är, håll i er nu, Hassan Falehi, Familjen 5, Giorgio Savidis, Clipsy V, NoCap Krille, Alexo 12, Isabella Rosén, XYX Hall, Mustafa Assad, Not Anton, Sofia Engström, Alex MVC, Arren Brandt och Ian Brandt i Göteborg, Vincent Genevret, OZGamer 2010, Gabriella Pineda och Elio på L. Herregud, alltså, det där är lätt rekordet på hur många medlemmar jag har fått sen i senaste videon. Så tack så otroligt, otroligt mycket. Jag kan aldrig tacka er nog. Jag prenumererar såklart på alla mina medlemmar. Om ni också kunde ha gjort det så hade det varit väldigt, väldigt snällt av er. Länkarna till deras kanaler finns såklart i beskrivningen. Och ni kan ju såklart ångra er i framtiden. Men okej, nu är ni tillbaka till videon. Så gör ni, idag ska vi alltså samla ihop tre random skräckspel. Och idag så ska vi spela dem. Och som vanligt så vet jag ingenting om de här spelen. Allt jag vet är att de ska vara skitläskiga och ja. That's it. Så man skulle typ kunna säga att det här är som julspecialen jag gjorde på julafton, förutom att det inte har liksom jultema. Så vi får helt enkelt se hur läskiga och hur bra de här spelen är. Det kommer bli riktigt kul. Men okej, hörni, då har jag faktiskt inte så mycket mer att säga. Då tycker jag att vi hoppar in i det första spelet som heter Wrong Floor. Men okej, så är vi i Wrong Floor. Och bara kolla och lyssna på den här menyn. Alltså, det här kommer inte bli kul, hörni. Okej, innan vi hoppar in i det här spelet vill jag bara berätta lite kort om vad det här spelet handlar om. Det här spelets namn rent översatt i svenska blir ju Fel våning. Och det namnet make faktiskt sens när man läser om vad det här spelet handlar om på nedladdningssidan. Där står det att det här spelet går ut på att man är i en hiss och man ska åka ner till en våning, men sen blir det något fel och så hamnar man på fel våning, därav namnet Wrong Floor. Och då måste man alltså försöka ta sig ifrån den våningen, men i den våningen så finns det någon som inte tycker om en så mycket. Okej, det är allting jag kommer beskriva tillbaks till videon. Som vi kan se här så ser det ut som att vi är i typ en mörk lägenhet eller något sånt där, och där på vänster sida så kan vi se hissen som jag antar att någonting kommer gå fel i, hörni. Alltså, hörni, det här är verkligen ingenting jag ser fram emot. Men jag antar att jag inte har så mycket mer att göra här, så jag tycker att vi trycker på play. Here we go. Nu händer det. Wow. Spelet startar direkt. Okej, det där var jag inte redo på, hörni. Då antar jag att vi börjar gå direkt. Tycker inte om det här överhuvudtaget. Så vad är det vi ska göra direkt? Ska vi försöka öppna någon dörr? Hörrni, det är någonting hungrigt där inne. Och jag tror inte att han är sugen på vanlig mat. Jag tror att han är ganska sugen på mig. Så jag kommer inte göra någonting där, hörrni. Och jag kommer nog istället försöka få den här isen att komma ner. Då backar vi väl tillbaks här. Vi kan se att vi är på den 8:e våningen, by the way. Och då antar jag att vi ska åka ner till kanske den 1:a våningen för att komma ut ur huset. Jag tror att vi får se det snart, hörrni. Okej, här har vi den, hörrni. Och hörrni, den här isen ser inte så dum ut. Kolla på den här skiten, kolla på det här trät. Och okej, det luktar inte så bra här inne, men det behöver vi inte snacka om. Okej, nu antar jag väl att vi åker ner för den här isen. Och ettan är bortskrubbad. Jag antar att det är för att den där knappen används så mycket. Men jag antar att vi åker ner till den 1:a våningen då, helt enkelt. Och så åker vi ner. Åh nej. Okej, nu vet vi vad som gick fel. Hissen sitter freaking fast. Oh my god. Åh nej, jag hatar det här. Oh my god, okej, vi går väl in här då, hörni. Här har vi en liten lampa. Åh nej. Det är så freaking mörkt här inne. Kan vi göra någonting här? Vi kan röra på lampan. Oh my god. Du skojar med mig. Jag vill inte det här. Och så är det freaking andetag här inne. Åh nej, kan vi göra någonting annat här? Ser det inte ut som, hörni? Då får vi väl gå in här då. Here we go. Vi går in i den här mörka korridoren. Hur härligt som helst. Låtsas som att det bara är en fin liten, gång över parken liksom. Oh my god. Vart går vi? Oh. Det var återvändsgränsen ser ut som. Jag vill att vi går tillbaka då. Så vad är det där för någonting? Okej, då kan vi röra lampan mer. Vi kan röra den upp hit och här är en dörr. Jag tror att vi öppnar den. Men den var låst. Okej, kan vi rotera lampan mer? Nej, det var de enda hållen vi kunde rotera den åt. Men det var en port här. Okej, nu antar jag väl att vi går in här då. Och skallar vi in här. Här nere kan jag faktiskt se någonting. Vad är det som händer här? Var det där? Okej! Tjenare! Hur mår du? Oh. Hans organ är utplockade. Det är en kackelacka på han. Tycker inte om den där scenen överhuvudtaget. Vi kommer in här i mörkret. Kollar så vi kan se vart vi går. Det här nere var någonting. Okej, vi kunde inte gå dit, men vi kan gå hit bort, ser det ut som. Så vad är det vi har här inne? What the freak? Vad var det där? Vad var det som rörde på sig? Hörrni, jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Det var någonting som gick precis här. Vad var det där?
Var där? Hallå? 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 Bra på lampan, bra på lampan. Ta upp den. Jag har en ficklampa nu. Tack gode gud för det. Oh my god. Okej, kan vi öppna där? Kan vi inte göra? Först ska jag gå då. Jag har någonting här. Är det någonting här inne? What the freak är det där? Det är massor med ögon här inne. Det är massor med ögon här inne. Jag hatar det där. What the freak. Jag kommer bara gå. Jag kommer bara gå. Eller kan vi göra någonting med den där? Det kan vi inte göra. Vad du fick, ska jag gå härifrån nu? Jag kommer gå härifrån. Jag kommer gå härifrån. Vad de än säger kommer jag gå härifrån. Där är han igen. Tjena på dig. What the fuck. Oh my god. Det var bara en skugga. Please gå upp. Kom hit. Jag måste sätta på. Det ska finnas en jäkla generator här nere med. Nej. Han är väl inte efter mig. Han är väl inte efter mig. Oh my god. Kolla här inne. Nej, vi kan fortfarande inte gå in där. Nu borde vi kunna se här nere dock. What the fuck är det här? What the fuck är det här? Oh my god. Kolla tapeten nu på att ramla av. Var det där? Extremely dangerous maniac. Han är 2,5 meter. Det är nog när nere med oss, hörni. Oh my god, vi har cola där nere. Jag har julmust här. Nej, jag måste dricka. Tack för det. What the fuck ska vi göra här då? Ska vi... Är det någonting jag kan? Är det någon här inne? Det är ingen där inne, hörni. Så ska jag ens göra någonting här, eller? Jag kan inte hitta någonting. Vi kanske kan gå ner här. Oh, det här kan förstöras med en crowbar. Vad fasen är det vi ska hitta? Hallå? Oh my god. Du skojar med mig. Jag klarar inte av det här. Jag vill inte gå ut. Oh my god. Han tog upp dörren. Han bröt upp dörren. Oh my god. Det där är min egen. Han är här. Varför ska jag gå in här? Jag vill inte gå in här, men jag tror att vi måste det. För att kanske hitta en crowbar eller någonting. Jag klarar inte av det här. Kan vi öppna den här? Det kan vi inte. Den är låst. Oh my god, jag klarar inte av det. Hallå. Jag kommer bara gå förbi om du inte bryr dig. Spring. Spring! Kan vi öppna? Nej, det är ett lås. Koden är bakom det röda skåpet. På riktigt. Så de får från det här inne. Han har gått. Han har gått. Han har gått. Är det någonting här vi behöver? Det ser inte ut som. Då måste vi gå härifrån. Här nu. Vad fasen är det radarskåp? Jag har sett massor med radarskåp. Jag vet inte vilket de menar. Den där är fortfarande låst. Okej. Okay. Då fortsätter vi väl gå ner för de här korridorerna. Och så går vi bort och letar bakom varenda radarskåp. Varför är det så tyst? Snälla. Okej, okay, vi går väl ner här igen. För jag minns att det var ett rött skåp här bakom. Och så ska vi se om det kanske finns någonting där vi behöver. Här är det här radarskåpet. Kan vi putta på det kanske på något sätt? Det ser inte ut som att vi kan göra, hörni. Kanske här bakom. Det ser inte ut som, hörni. Så jag tror att det här är fel skåp, hörni. Vad är du? Vad är du? Hallå? Det är han. Det är mördaren som är nere med oss, hörni. Men du... Jag kan inte det här. Snälla, det är ju freaking jumpscare runt varenda hörn. Jag vill inte göra det här. Är det någonting där? Det här är generatorn, ja. Så då måste vi hitta koden för låset. Där innan antar jag att det finns en crowbar så vi kan komma in till generatorn. Och med hjälp av generatorn kan vi åka härifrån. Det är för mycket vi måste göra, hörni. Okej, då går vi väl tillbaka in här då. För här bakom tror jag det var flera röda skåp. Det här är ju ett rött skåp, ja. Det var här de här ögonen var. Åh nej, är de borta nu? Eller är de fortfarande kvar? De är fortfarande kvar. Nu har jag andetag igen. Bakom vilket skåp är koden? Det ser inte ut som det där i alla fall. Kan det vara det här skåpet kanske? Kolla runt. Kolla runt. Oh, där är det! Oh my god, ta den. Ta lappen. 066. Nej, det är upp och ner. Och så det är upp och ner är det 1990. Åh nej, men nu går vi. 1990. Oh my god. Åh, jag tyckte det där var han. Herre min gud. Han andas ju här nere. Han andas ju här nere. Okej, vi går väl bara. Vi går väl bara. Ner här. Åh nej. Oh my god, han är precis här bakom. Jag hörde hans fotsteg här. Eller så var det den döda kroppen som gick. No. Det var det inte. Då står han precis här. Hallå? Han är precis där nere. Han är precis där. Hallå? Kom då. Oh my god. Oh my god. Oh my god. 1990. Bara gå. Bara gå ner för den här korridoren. Ta det lugnt. Andas djupt. What the freak? Det är någon där inne med. Jag kommer inte gå in i den dörren då. Jag kommer inte gå in i den dörren. Vad som än händer. Jag tror att det var här bakom. Nej, nej, nej. 1990! 1990! Han kommer, han kommer. Crowbar, ta den, ta den, ta den. Jag är beväpnad! Det var jag som öppnade dörren. Alltså, de kan inte tvinga mig att göra det här. Nu har vi en av de tre crowbarsarna, jag vet inte. Måste vi ha en per planka då? Jag kommer inte gå med på det. Då kommer vi väl ut härifrån igen då, hörni. Och så går vi ner återigen i den här mörka korridoren. Och så går vi runt hörnet.
Om du tror att jag går in i det där rummet, som jag sa tidigare, jag går inte in där. Men det känns nästan som att vi måste det. Fast jag vill inte, jag går väl in då. Jag går väl in i det röda rummet. Vad händer där inne? Oh my god, det finns väl ingenting vi kan göra. Nej, jag kommer gå, Jag hatar det där rummet. Varför fanns det bara en stol där inne? Jag hörde ju bankningar där, det var någon där. Sinta ditt monster nu då, att han bröt sig ut och att han nu är här med oss. Okej, Ronny, då har vi den crowbaren. Då går vi väl ner hit. Och så ska vi se, om vi måste ha alla tre crowbars, då ger jag upp. Okej, here we go. Nej, det räcker med en. Tack så jäkla mycket. Här är det. Vad ska jag dra i? Så. Nu är det på. Nu är det bara att dra, hörni. Jag vill bara ta mig härifrån. Please. Oh my god. Åh oh, nej. Jag hör han. Amen. Hej. Hissen. Gå in i hissen. Han har någonting bakom ryggen. Han är så sjukt lång. Oh my god. Please. Vad händer? Upp för isen. Please. Kom där isen. Please. Upp till någon våning. Spelet som heter Sleigh Bells. Och som vi kan se på menyn så är ju det här ett tillskräckspel med jultema. Men det är faktiskt inte det enda vi kan se på den här menyskärmen, hörni. Vi kan också se ett freaking blodigt paket med en yxa i sig. Nej tack. Hörni, jag tycker verkligen inte om den här menyn överhuvudtaget. Men om det är blod på paketet, betyder inte det att det var någonting levande i paketet då? Nej, nu går jag igen, jag orkar inte. Och jag vet att det kanske är lite för sent för mig att köra det här spelet, för julafton var ju för några veckor sedan nu, men tänk inte på det. Okej, nu så är det så att vi ska trycka vilken tangent som helst. Jag tycker att vi trycker på end. Okej, nu jag trycker väl på musen då. Och där kommer fram, hörni, Sleigh Bells. All right, oh. Ser ni den där bilden nere i högra hörnet? Det där är ingen vanlig tomte, hörni. Fråga inte mig, men det där ser ut som en vardag tomte. Okej, hörni, jag vill inte se på den här jäkla tomten längre, hörni. Så jag tycker att vi trycker på start. Och så hoppar vi in i det här spelet. Oh! Det startar direkt, okej? Okej, så nu säger vi något och vi heter Sally. Och vi säger så här: det är julafton och jag tar fortfarande av mina kläder i den här skitstaden för pengar. Okej, så vi är alltså lite fattiga här. Inte ärligt. Jag borde väl ändå leverera Billys julklapp innan det blir för sent. Jag undrar om han ens vet hur jag ser ut. Han har inte sett mig på flera månader. Inte sedan han började bo mot sin pappa. Varför var de tvungna att ta honom från mig? Jag saknar min lilla Billy. Nope. Inte roligt, hörni. Okej, men nu är vi faktiskt inne här i spelet. Och yes, det freaking snöar. Det är inte dumt att se. Speciellt när det inte snöar i alla fall för mig i verkligheten. Så då är det skönt att se det här i alla fall. Och vi sätter på våran ficklampa med F. Kolla på den här skiten. Inte alls läskigt. Det visar inte alls att vi ska gå i mörka korridorer och bli mördad. Okej, då fortsätter vi gå ner här då. Och här går, vad står det här? Peep show. What? Okej, då fortsätter vi gå ner här då. Och vi har en liten minimap där uppe som inte visar någonting. Och här sitter faktiskt två personer. Någon av dem kanske är Billy. Tryck ju för att se vad du ska göra. Okej? Okay. Och vi ska leverera Billys present. Precis. Okej då. Har du någonting att säga? Ha? Är det du som är Billy? Hallå? Hallå? Jag hoppas han verkar väl ha tappat talförmågan då helt enkelt. Här står en till person. Hallå? Jag förstår varför han tyckte att det var en skitstad. Ingen pratar med mig. Okej, då går vi över vägen här. Så att vi inte blir påkörda. Oh, den vita pilen på minimappen visar vart du ska gå. Oh, så den pekar alltså mot vart vi ska gå. Så vi ska alltså gå hit bort. Oh, kolla där ja. Okej, då förstår jag vad den där minimappen är till för. Här sitter en till person. Är det du som är Billy då? Vill du ha paketet? Ja eller nej? Det är lätt att säga ja eller nej. Japp då. Oh, det är precis här. Det är den här dörren. Okej. Då lägger vi väl dit den då. Jag lägger väl bara presenten här. Jag tvekar nästan om att de vill se mig just nu. Okej, då borde det vara dags för mig att gå hem då. Jag vill inte vara här efter midnatt. God jul, Billy. Ja, god jul indeed. Okej då. Då borde det helt enkelt vara dags för mig att gå hem. Då har vi våran hand här. Vi kan freaking slåss nu. Då går väl ner här. Var det där en fågel eller var det en människa? Var det en så var den enda levande saken som faktiskt gör ljud i den här fingerstaden. Okej, då fortsätter vi gå ner. Och här står den. Wow. Oh, det kanske inte var så smart att jag gjorde det där precis framför polisen. Den såg ingenting. Oh, då kan det ju faktiskt hit vi ska gå, hörni. Så
Vad är det som har hänt här då? Police, do not cross. Jag undrar vad som har hänt här. Jag hoppas att jag inte får gå den här vägen hem. Då får jag istället gå igenom tunnelbanan. Den är inte så mycket längre. Jag hoppas då får vi helt enkelt gå igenom tunnelbanan istället. Hörrni, vi kommer bli fucking mördade där nere. Jag känner på mig det. Jo, men jag antar att vi måste gå dit ändå. Kan ni inte berätta vad det är som har hänt här dock? Vad betyder det här? Okej, hörrni, de verkar inte vilja svara mig. Då antar jag att det börjar vara dags att gå till tunnelbanan. Och den är precis där borta ser det ut som. Okej, då går vi bort hit upp för den här trappen här, ja. Ser inte dumt ut? Och så ska vi se om vi har någon tunnelbana här uppe då. Precis där hörrni, Subway. All right, då antar jag att vi har hittat rätt här hörrni. Så länge de inte menar Subway-restaurangen. Men där ser det inte ut som någon Subway-restaurang hörrni. Då går vi ner här då. Och så går vi in i den här freaking dörren. Nu kommer saken ändå hörrni. Åh nej, då går vi in. Tänker om på riktigt att jag ska gå ner här. Okej då, då börjar vi väl vår väg ner här i tunnelbanan. Tasty Burger. Jag skulle inte kunna tacka dig till den just nu. Då vet ju faktiskt inte jag vart den där restaurangen ligger hörni. Så jag antar att vi får fortsätta gå. Och där har vi korva med. Alltså jag kommer på riktigt hungra ihjäl här nere. Okej, och här har vi The Cat and Mouse Experiment. Okej, vi går därifrån hörni. Okej, här står det Merry Christmas. Det är verkligen jul just nu. Väldigt, väldigt mysigt. Får vi gå ner här, Merry Christmas igen. Tack, jag har två gånger. What the freak har hänt här nere? Han har blivit mördad. Vilken sorts mini skulle göra något sånt här? Jag måste gå ut härifrån innan den som gjorde det här kommer tillbaks. Låter som en bra plan. Eller vänta, tänk om det där är billigt dock. I sådana fall då. Ja, rest in peace. Ingen kommer få den där presenten. Okej, nu då börjar vi gå här så att inte bara den kommer tillbaks då helt enkelt. Och så kommer ni här. Den där vägen är blockerad av polisen med. Så varför? Vad är det som pågår här nere? Och gör julmusik här nere. Åh nej. Hon har verkligen dåliga känslor för det här. Då fortsätter vi gå ner här då. Oh my god. Okej. Där var den där freaking tomten hörni. Då tror jag vi vet vem det var som gjorde allt det där. Okej, vart tog han vägen? Vart tog han vägen? What the freak? Han kommer. Han kommer. Vad ska jag? Vad ska jag? Vi kör ring around the rosie. Ring around the rosie. Eller ring around the pole i andra ord. Spring around. Spring around. Oh my god. What the freak är det här för mig? Spring, spring, spring bort. Spring bort. Spring bort. Spring runt. Jag vet inte ens vart jag går hörni. Spring in här. Spring in här. What the freak? Han har dödat polisen. Slå. Den här jäkla killen är ruthless. Jag vill inte. Okej, hörni, då försöker vi det här igen. Men den här gången måste vi vara 1000% mer sneaky. Kolla på. Oh, han går runt i en cirkel. Okej, låt han gå förbi här då. Och då springer vi bort in dit. Kom igen. Spring, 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 spring. Okej, jag tror att vi är säkra. Och då kan vi också läsa vad det stod här. Han har dödat polismän nu. Vilket jäkla monster, sant. Och kolla där, ho ho ho. Den här jäkeln tror att han är rolig. Alltså, det kan jag inte säga att han är hörni. Okej då, men det verkar inte finnas någonting här. Då måste vi gå ut här igen. Och det är ingenting jag ser fram emot. Ja, okej, vart är han? Jag kan se han, spring, spring in här, spring in här. Här och nu, här och nu. Han såg oss inte. Okej, jag tror att vi är säkra. Okej, kolla runt här och se om vi hittar något. Det ser det inte ut som heller hörni. Så vad var poängen med de här rummen då? Åh nej. Där går han. Där går han. Skynda dig, spring, spring. Och göm dig bakom den här pelaren. Göm dig bakom den här pelaren. Okej, sådär. Okej, och det står att vi ska komma ut ur Subwayen, ja. Det är precis vad jag försöker göra. Och just jag pilen pekar ner ditåt. Och antar att det är dit vi ska gå. Eftersom det precis gick förbi. Förra, ja. Spring, spring, spring. Där är utgången. Spring här och nu, spring här och nu. Våran stämmen är slut. Åh, jag tycker inte om det här stället. Vart finns en freaking öppning här då? Kom igen, där finns det. Okej, då fortsätter vi gå upp här då. What the freak var det där? Bara spring, kolla inte bakom dig, bara spring. Här har vi utgången, bara dra, bara dra. What? Jag måste ha en crowbar. Åh, det är säkert tomten som har blockat den här skiten. Men du skojar med mig. Men fanns det ens någon annanstans vi kunde gå? För att jag tror att vi kollar överallt. Så, vad ska vi göra? Jo, jag inte vill att vi får gå tillbaka nu och så får vi leta efter något nytt. Okej, then here we go. Nu är vi tillbaka här. Och han gick precis där. Okej. Och kolla här, kan vi hoppa ner här kanske? Det kan vi. Okej, så det kanske finns någonting här nere då. Okej, det kanske inte är så smart att det går på rälsen dock. Så vi ställer oss här istället. Och jag hade inte ens ficklampan uppe. Nej hörni, dock ser det inte ut som att det är någonting där nere. Då antar jag att vi checkar andra sidan med då. Tjena tomten. Oh, det borde finnas någonting här. Gå in här, gå in här nu. Snälla, finns det crowbar? Please, finns det crowbar här inne? Vi kommer ner här, vi är långt under marken. Okej. Okej, fram med ficklampan igen.
var inte här. Han har blivit uppskuren riktigt dåligt. Mer uppskuren än alla andra. För det har verkligen skett en fight här nere han. Om inte såren dödade honom så skulle blodförlusten definitivt göra det. Inte härligt hörni, jag hatar det här. Okej då, då får vi hoppas på att det finns en crowbar här nere någonstans. Jag tycker inte om det här stället överhuvudtaget. Bara hitta en crowbar här och dra härifrån. Varför är det här stället så freaking stort? Har vi någonting här inne? Där har vi den. Okej. Han är inne med oss. Tomten är inne med oss. Han är någonstans. Han är någonstans. Han kommer. Bryt bort det. Jag kan inte komma igenom. Spring här nu. Titta här. Kom igen. Skynda dig. Bort han. Jag kan inte se han. Få stämmerna. Dra. Han tappar bort oss. Men fortsätt bara spring. Kan jag förstöra den här freaking radion? Okej, det kunde jag. Oh my god. Okej, men bara spring. Bara fortsätt spring. Jag tror inte att han kommer hit dock. Det där gick ju bra som helst. Okej, då drar vi väl tillbaks hit till utgången. Och så ska vi se om vi kan komma ut nu. Gissa om vi kan. Bara dra, inget annat, bara dra. Oh my god, vi gjorde det. Jag hatade det där. Okej, då drar vi väl ut här då. Vi kanske ser lite skumma ut med en crowbar i handen. Men vad fasen ska vi göra? Då fortsätter vi väl gå här då. Och så ska vi se om vi hittar hem. Och det är åt vänster där ja. Det blev riktigt tyst från ingenstans. Jag undrar vad alla har dragit. Du, det var lika tyst när de var här. Alla hade ju tappat sin fysikal förmåga. Okej, då med dagen till att vi går. Det var där borta polisen var jag, så vi har lyckats ta oss över här. Om jag vore han hade ju rapporterat det till polisen. Men nu är ju inte polisen där längre så. Åh nej. Okej, då att vi går in här i den här gränden. Jag hatar den här skiten. Åh nej. Okej, bara gå igenom här. Bara gå igen. Åh nej. Vad är det som händer? Okej, bara fortsätt gå ner här. Där framme har vi vårat hus ja. Okej. Åh, då måste vi ta oss över den här då. Hur fasen ska det här gå? Okej, vad är det här? Varför måste de alltid låsa den här grinden? Jag är så nära på att komma hem. What? Oh my god, en freaking jackel. Vlogg nummer 2, tomten dödade mig. På riktigt? Jag hann inte ens läsa vad det stod. Det ser skadad ut, jag kanske kan förstöra den med någonting. Vänta, vi har inte crowbar längre. Åh nej, han var där. Men han såg oss inte. Hur fick jag bra som helst, okej. Ta det lugnt och håll utkik efter tomten. Jag hatar det så mycket, det här påminner mig så mycket om Puppet Combo spel och deras spel är, de är inte härliga hörni. Okej, bara fortsätt gå ner här. Har vi någonting? Vart är vi? Vart ska vi gå? Här har vi till kropp. Yxa. Vänta, kan vi ta yxan innan vi ens går dit bort? I såna fall så är det här en win-win. Jag tror att vi går bort och kollar hörni. Och så ska vi se om det funkar. Gissa om det gör. Okej, då kan vi hugga ner det här trädet. Ser det inte ut som hörni. Då drar vi väl tillbaka hit här hörni. Och tomten är inte ens här än. Bara dra. Bara freaking dra. Så ja. Gå härifrån. Var är huset? Det är precis här. Oh my god, det här är. Vi har en lapp på huset. What the freak, vad står det här? What, en vräkningsorder? Det är bara några dagar sedan med att betala. Jag skiter i vad du gör med dina pengar. De måste ha bytt mitt lås med, min nyckel funkar inte. Det var tomten som gjorde, tro mig. Jag måste dra härifrån innan tomten hittar mig. Den enda vägen härifrån är att följa tågspåren. Okej då, då drar vi direkt. Bara dra direkt. Tomten har inte sett mig ändå också, det är ju hur bra som helst. Och det är här vi tar oss upp till tågrälsarna, okej. Bara gå upp, så ska det se ut. Gå upp här. Och här är vi. Så pilen bara pekar rakt ner här. Då antar jag att vi går hit då hörni. Jag kommer springa dock. Eftersom att tomten kan komma upp hit när som helst. Och här har vi en till guldprick. What the freak, okej. Då antar jag att vi fortsätter gå en liten bit. Och nu är vi här framme till en till tågstation. Okej, då hoppar vi väl upp här. Så vad ska vi göra här? Wow, kolla prickarna uppe på kartan. Vad ska vi göra med dem? Vad är det för gröna grejer? Det är en grön grej precis här men jag ser ingenting. What? Wow. Pistolammo. Kommer vi på riktigt hitta en freaking pistol i den här skiten? Du skojar med mig. Så vi har en crowbar här, men jag tror faktiskt att jag vill ha en yxa istället. Fast en pistol hade inte gjort ont. Apropå den skiten. Det där gör inte ont överhuvudtaget. Okej, så vi har alltså 13 ammo. Dock ser det ut som att det finns mer ammo här borta. Så gissa vad jag kommer gå och hämta. Har vi några ammo här? Gissa om vi har 21 ammo nu. Okej då, inte dumt överhuvudtaget. Det var allt ammo från vad det ser ut som på kartan i alla fall. Då antar jag att vi går in här då. All right, och så drar vi bort till den här. Döda honom. What? Oh my god, kolla hans liv. Bryta spel. Hon, jag leker inga lekar längre. Kom igen då. Bara spring, kolla bakom dig. Wow, jag missade ett skott. Det där kan ha varit riktigt dåligt. Oh my god. Han är så jäkla nära. Kom igen. Han är död. Oh my god. Jag dödade tomten.
Så ska det freaking se ut. God jul. Är det slutet? Vadå freaking god jul? Vi dödade tomten. Då kan jag antyda att det var ganska bra eftersom den där tomten var ingen normal tomte. Den där var freaking mörda tomte. Men vad kan vi ha gjort efter det? Vi kunde ju inte komma in i vårat hus och sitter vi fast för evigt då? Hörrni, jag har ingen aning. Vi går till nästa spel. Men okej, så är det vi i det tredje och sista spelet som heter Under. Och som ni kanske minns så körde vi det första demot av det här spelet för ungefär ett år sedan på kanalen. Om ni inte har sett på den videon i ett uppe i högra hörnet. Oh my god. Vad fick för det där? Och för er som inte riktigt minns om vad det här spelet handlar om så var det att man skulle bli jagad på en sjunkande båt. Och här har vi demo nummer 2 av det här spelet. Det är fortfarande inte hela versionen av spelet, men det är till demo av det. Okej, Ronny, då börjar vi väl helt enkelt gå runt i det här skeppet då. Det ser ut som att det sjunker just nu, för kolla hur freaking snett det här är. Tycker inte om det överhuvudtaget. Det ser ut som att vi har 3 tändstickor där med. Men jag tror att jag inte vill använda någon just nu, för varför skulle jag slösa de här? Okej, så vad ska jag? Vi kan faktiskt gå in här och kolla. Okej, den är låst. Och här har vi en till dörr. Är den låst? Ja. Och just det, kanske är folk som bor där, ja. Förlåt. Okej, och här har vi till dörr. Och här har vi faktiskt en lapp. Vad står det här? Och det står att alla ombord ska gå upp till den övre våningen. Snälla sprid det här meddelandet så mycket du kan så att alla blir säkra. Okej, så vi ska alltså gå till den. Nu råkade jag sända den. Och så råkade jag släcka den. Okej, men vi skulle helt enkelt gå upp till den övre våningen. Och jag antar att det är på grund av att skeppet sjunker då. Inte härligt, hörrni. Det här ser otroligt fint ut hittills. Och det enda hållet det ser ut som att vi kan gå åt är hit bort, så jag antar att vi går hit ner då. Och så kollar vi. Nu ska vi tända. Okej, vi går ner här i en mörk korridor. Och vad är det här? En freaking återvändsgränd var det. Oh my god. Skeppet håller på att sjunka, hörrni. Skeppet håller på att sjunka. Var ska jag gå? Oh, vänta. Var det ingen vägg där innan? Kan vi se som att det var en vägg här innan? Kan vi gå igenom här? Den är låst. Okej, då antar jag att vi måste gå ner här för att sen komma upp. Åh nej, åh nej. Okej, det sjunker 100% hörni. Jag tycker inte om det här, jag tycker inte om det här. Öppna dörren, öppna dörren. Gå härifrån direkt, gå härifrån direkt. Jag vill inte det här. Herre min gud, jag klarar inte av jumpscares medans ett skepp freaking sjunker. Jag har ju inte tid för det här. Kom igen, skynda dig, kolla runt, kolla runt. Här kan vi gå in. Hallå, vad ska vi göra här? Vad ska vi göra här? Kan vi göra något? Vi har ingen freaking reflektion, vi är tillbaka. Okej, och här har vi en liten, jag tänder det här. Tack för den skiten, vi fick 3 till tror jag. Tack för det, det gör verkligen inte ont. Då går vi ut härifrån då hörni. Och så kollar vi, här inne, har ni radio? Fast vi kunde inte gå in där, vi kunde inte gå där heller. Då antar jag att vi måste gå tillbaks igen. Okej, ja, vi kunde inte öppna någon av de dörrarna. Nu är vi inlåsta, och vi har en flytväst här, kom igen. Ja, vi kan inte testa på oss den. Bra freaking gjort. Så vad är det vi ska göra då? Oh, där kan vi öppna. Ett par nycklar. Då antar jag att de leder hit. Gör de där, snälla, snälla bara öppna. Nej, nu använder jag. Vart leder de? Vart leder de? In hit leder de. Var vi här? Ursäkta mig. Jag hatar det där. Tyst med dig. Tyst med din freaking gramofon. Har vi något mer här inne eller? Nej. Vi blev inlåsta. Åh, det fanns en till dörr här. Skjut. Nej. Har ni fått stegen? Nej. Jag vill inte. Jag vill inte. Gunde bakom. Gunde bakom. Det är nog precis där utanför. De knackar. Vad ska jag? Kan du vara tyst eller? Jag kan inte stänga av den. Göm dig. Göm dig. Göm dig i hörnet. Göm dig i hörnet. Får du så knackar? Är det dörren? Oh my god, det sitter en kille där. Tavlan kom till freaking verklighet. Hallå? Hallå? Vad vill du göra? Tänd en testika. Tänd en testika. What? Vad är det där? Please bara gå. Vi kan ju inte ens gå härifrån. Vad ska jag göra då? Oh, det låg nycklar där. Jag märkte inte ens den skiten. Det behöver vi inte snacka om ni. Nu kan vi öppna den. Okej, då går vi väl då. Om du ser att jag går ut där, då tänker du fel. Måste vi gå där? Jag tror att vi måste gå där. Jag hatar dig. Okej, nu går vi väl bort hit med en tändsticka i handen. Han gick in där och nu är det låst där. Och där tog den tändstickan slut. Vad länge man kunde använda den skiten. Och här ligger ett papper med. Vad står det här? Först är du rädd över dem. Sen besöker du en annan verklighet. De är riktiga nu. Vad ska det här betyda? Vart ska vi gå nu då? Kan vi gå igenom här? Hallå? Åh nej. Vart ska vi gå? Vart ska vi gå?
Okej, okay, då försöker vi väl det här igen då. Vad ska vi göra? Där kommer han. Där kommer han. Åh, oh, då försvann den här. Oh, bra. Jag vill att den sticka. Här och nu. Här och nu. Kom igen. Var ska vi gå? Var ska vi gå? Kommer han. Dra. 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 Det här spelet, hörni. Den där tonen förstör mina öron. Och så bara stängs det ner. En applåd för den här videon, hörni. Så där har vi det. Där har vi alla tre spel. Det här har varit en sjukt läskig video. Och jag kan säga att efter den här videon är mina stämband helt förstörda. Alltså jag kan inte ens prata längre. Och tack så otroligt mycket för att ni har varit med på den här resan. För att det här har varit någonting annat. Alltså det där första spelet. Alltså jag vill inte ens börja snacka om hur läskigt det här var. Ja, men nu är det över. Tack gode gud att vi lyckades överleva det här. Men okej, hörni, om ni vill se mer av den här typen av video på min kanal i framtiden, då vet ni vad ni ska göra. Men okej, det var allt för den här videon. Jag var Rockström, här kör tre random skräckspel. Om ni gillar den här videon, då går ni se mer av de här typ tre random spelvideorna på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Så kan ni tänka om ni kollar på den här videon, likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då.